Det här är en viktig signal till våra partners. Att vi tar den säkerhetspolitiska situationen på allvar och att vi gör någonting som rejält höjer förmågan. Det här är också en signal till eventuellt andra som skulle vilja ändra de säkerhetspolitiska förhållandena i Sverige eller vårt närområde. Det ersätter det gamla Hawk-systemet, men tillsammans med de investeringar vi ska göra i robotluftvärn på korvetter så löser vi också att flygvapnet kan arbeta på ett bredare sätt. Så att den sammanlagda effekten av det här, det är stort för Sverige. A lot of people have come together to make this happen, and it demonstrates that we're building the defense of our countries on common systems and common outlooks. Furthermore, it's really important that we're increasing our interoperability, which makes not only both of our countries more secure, but the whole Nordic region and all of Europe. Stolt, glad, lättad. Men framförallt stolt. Vad innebär det för Sverige det här? Ja, men det innebär att vi får en väsentligt förstärkt luftförsvarsförmåga genom att luftvärnsregementet har klarat att aktivt bidra till och leverera Patriots möjligheter att få initial operativ effekt innan året är slut. Och det är ju framförallt, måste jag säga, ett jättebra ledarskap och personal som har egentligen lyckats med det omöjliga. De har rekryterat, de har utbildat, det har byggts, det har övats och inte minst utbildningen borta i USA har ju genomförts med fantastiska resultat. Som ansvarig för anskaffning då så är vi väldigt stolta över att kunna stå här idag och kunna lämna över systemet till armén och försvarsmakten. Och då ska ni vara medvetna om, vi gör det 3 år efter vi skrev kontraktet. Det är en mycket snabb och framgångsrik anskaffning. This is a historic moment for the Swedish Air Defense Regiment and for the country of Sweden of receiving the first Patriot battery. We have a long-standing relationship with the Swedish Air Defense Regiment as being the commanding general of the 10th Army Air Missile Defense Command from U.S. Army Europe. Well, I think this one builds readiness. When you have a capability like the Patriot system that is able to defend against several different types of air-breathing threats, the Patriot system is very effective. Kort kan man säga så här. Det ger luftförsvaret utökad uthållighet, utökad förmåga att hantera hot liknande kryssningsrobotar och andra lågflygande hot. Och det är också en ny förmåga att faktiskt möta hotet från ballistiska missiler.